Go Max. Det är Max som Lars Winnerbäck. Ska köra du Max? Ja, du på den. Han var lika här ute. Dra sönder en så jävla sträng. Vad fan det heter. Och sen varför avsluta? Det var inte Jimmy Henry. De har inte bokat oss till klockan 10. Ja, vad fan är en inspel? Vem fan vill kolla på film hela jävla tiden?